5, 4, 3, 2, 1. Hallo, sehr kommunizierend. Ska du snabbt då? Eller? Ja, ganska. Poäng ner nu. Så tog mig rätt snabbt i alla fall. Lagom till kant. Kan bara ta ut mig nu. Hade den på väg upp? Också på väg upp. Toppat. Ska ta första. Tonta. Oj, vad tid jag kommit. Låt mig hålla här då. Jag är ute och springer här. Jag är mitt i den banan. Byggas ni nu? Jag tar Viggy. Vart fan är Black Sheep? Ja, nu är range jag. Är det någon som har mig? Jag ska ut om 10. Nej, det var inte. Du är i mitten av... Jo, nej, ut med Link. Den kommer ut höger, alltså jag vet inte. Kommer två jätte höga. Tonta vad? Den första. En bakom också. Jag tar den, du han inte. Jag tar nästa. Sacka med Keith. Tonta. Tonta. Tog den. Behöver hjälp på nästa. Ja. Tonta. Healers. Sånt där. Keef, Huts. Carrier, Black Sheep. VT, Osser. Trunk. Smek, Loops. Cryovamp. Shen. Och sen tanks. Tanks nu. Tanks nu. AM. Är du med Lee? Mm. Ja, boss. Ta inte. Jag pushar lite bättre i bösten. Bra. Känn, du kan hoppa ner direkt. Jag är ute och jagar med dig. Jag är långt ifrån den, vakta. Har han. Kan ta ut mig nu. Jag tar inte av den. Ta första. Ut med liv, ut med liv. De två medel har jag. Tog den. Tonta. Kärre, du kan hoppa ner och dö. Tonta håller nu. Gör det nu. Sacka det. Kan ta Viggy. Får ni gärna hjälpa till att dotta. Jag tar nästan inte rött. Jag får lämna Pearl, jag är till på nej, höger på Black Sheep. Jag är till på höger på Black Sheep. Nej, lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Jag vet långt ute så han är inte riktigt in. Jag står på fel ställe. Men ganska nämligen. Här är lugnt. Det är snart tack för Link. Mm, på ett Link.
Akta där nere, han springer fritt. Han kommer på det. Tar du han? Mm, kan söka. Ja. Essence. Vänta första samma. Måste ta. He's a souls nu. Tog den. Satt Razak. Ja, nästa intropt. Constructs. Ta inte. Ja. Ring med på boss nu. Tomta. Healers. Jag har nästa. Ett skufek. Kara, Puffish. Tomta. Tog den. Exercises. Och så vet jag. Truth, smek. Varför kommer den varmt? Den har jag med en ämmatrank. Loops, känn. Vamp och cry. Tanks nu. Cry. Protein scrub. On. Jag står på en Lee. Det här är bra. Bara, likadant en gång till. Tänk på att ställa lite bakom också. Jag dricker. Känns ska ni göra? Japp, känner jag. Storad. Hyllslöger. Kan ta ut mig. Jag är ute med dom. Haradan. Hunter traps. Ta inte. Jag wallar. Tog den. Behöver hjälp nästa interrupt. Ja. Ta inte. Hyfsat låg hälsa tror jag. Kan ta bak. Var inte. Står ut med. Långt jag tar inte när vi sätter. Håll, jag håller kvar. Mm. Sacka. Mm. Nu har Tony som låg. Jag går ner nu. Kan ta Vicky. Nelly, tjej. Karre, jag kan hoppa ner igen. Hoppa ner nu, hylla inte Karre. PSEC. Döda skall. Jag ska lägga en skjul på dig. Jag är ute. 5. Vinner nu. 4. Fy fan vad långt bort. Står ut links, snälla. Rösa. Det kommer komma en jättehögad nu. Du hade va? Jag är död. Rösa Kanti. 5 säng, en klar. Jag har inte spelat. Jag hade den, tog den. Nelly, hjälp till med Alsen höger. Vi kommer behöva hjälp nästa interrupt. Ja. Tomta. Jag tar den. Kommer en sista construct också. Lägg en BL för mig. Tog den. Konstrukt. Tomta. Healers. Ajsa att han ska ta. Emma reser mig sen. Lägg Viggen över. Tomta. Jag tar den längst ute. Höger. Tomta. Jehero. Jag slänger min res. Tomta. Den vänstra. Okej. Emma Trunk. 5, 6, 7. 3, 2, 1. Vams och cry. Allting. Soka fortfarande, soka till höger. Döda bossen! Höger. Kom igen nu då. Yes. Jarra. Så jävla däckt! Emily, täckt du! Jaha! Horen är egen. Easy boss. Jävla lätt. Passa på all hot. Härligt.